Utan internet hade jag nog inte orkat med skolan. För jag hade haft väldigt tråkigt på helgerna. För alla vänner jag skriver med, alla fester jag går till, hittar jag via Snapchat och Instagram. Utan internet hade jag inte kunnat hålla mig uppdaterad om olika nyheter som håller igång i världen. Och utan internet hade jag inte kunnat få kontakt med nya och gamla vänner. Utan internet hade jag inte träffat min make. Vi träffades genom en sajt som heter helgonet.net eller .se. Vi jobbade bägge två nätter på den tiden. Bodde båda i Södertälje. Så att, lite så här tråkiga, vi var vakna. Vem kan vi prata med? Så då bytte vi telefonnummer och ja, nu har vi gifta med två barn.